Nu blir det lokalpolitik. Vad säger kommun- och regionpolitikerna om Ibrahim Baylans svar? Och hur kan de stötta svensk tillverkningsindustri idag och i framtiden? Stanna kvar och se nästa samtal som ger svar på frågorna. Välkomna tillbaka till studion. Vid min sida har jag nu fått in två trevliga gäster som ska prata om vad kommuner och regioner kan göra för att stötta tillverkningsindustrin. Rune Backlund, regionråd i Region Jönköpings län från Centerpartiet, och Ilan De Basso, kommunalråd Jönköpings kommun från Socialdemokraterna. Hjärtligt välkomna till Elmia Subcontractor Connect. Tackar. Ni har ju lyssnat till intervjun med Ibrahim Baylan, och jag skulle vilja börja och fråga dig, Rune. Vad är din spontana kommentar efter att ha sett intervjun? Jag tycker han lyfter de relevanta frågorna som är aktuella för näringslivet nu. Och sen var han kanske inte så detaljerad, det blir man ju naturligtvis inte i en sån här intervju. Men det är klart att det här med digitaliseringen, med innovationskraften, det är ju de här avgörande frågorna för framtiden. Och där ser vi ju att regeringen kan göra mycket på de här delarna, inte minst på digitaliseringsområdet och möjligheten att förenkla regler och förutsättningar för företagen på det området. Vi ska komma in på vad regionen kan göra mer konkret på de frågorna. Jag skulle vilja fråga dig, Ilan De Basso, det som näringsministern pratar om ur ett nationellt perspektiv. Hur kan man ta ner det till en kommunal nivå? För det första tycker jag att det är jättebra att vi också får in näringspolitiken ur ett kommunalt och regionalt perspektiv. För de hänger naturligtvis ihop, och det tror jag också Ibrahim Baylan är väl medveten om. För att lyckas med den övergripande nationella strategin så måste vi också jobba mer aktivt med näringspolitik i olika avseenden på det lokala planet. Och där har vi allt ifrån utbildningssektorn som är en del. Vi har offentligas ansvar för att samordna de olika företrädarna på arbetsmarknaden. Vi har hela kompetensförsörjningsfrågan. Vi har en rad frågor. De fysiska infrastrukturfrågorna är ju allra högsta grad relevanta för näringslivets förutsättningar. Så det är på område efter område som en kommun faktiskt kan medverka till att genomföra de strategierna. Vi ska få höra mer om hur ni gör i Jönköpings län. Men med tanke på att vi är ju mitt inne i en pandemi för tillfället, så vill jag veta lite hur läget är just nu i Jönköpings kommun och Region Jönköping bland tillverkningsindustrin. Rune, vad säger du? Ja, alltså läget är nog väldigt blandat. Det finns alltså företag som inte har påverkats alls, eller till och med kanske har gått bättre ur den här situationen. Och så har vi andra som har drabbats väldigt hårt. Men tittar vi på helheten för näringslivet i vårt län, så har vi alltså för närvarande ju nästan 27 000 korttidspermitterade och 4 000 varsel. Och det är klart, det säger ju lite granna om hur den så att säga samlade bilden är det. Men sen är det nog väldigt individuellt hur olika företag har påverkats. Kan man sätta detta i något perspektiv, de här siffrorna du nämnde? Ja, det är klart att det här är ju väldigt höga tal. Vi har ju inte haft så här höga tal sedan, inte knappt ens 2008-2009 var vi ju på de här siffrorna. Även om det då var en djup kris och som kom väldigt snabbt, så har vi ju inte varit i de nivåerna. Nej. Är det likadant inom kommunen, Ilan? Ja, men det är också min bild att situationen har sett väldigt olika ut. Det har stabiliserat sig något sen i våras, kan man säga. För då var ju osäkerheten enormt stor. Både på vad som kommer ske på hemmaplan, men framförallt också hur vi påverkas utifrån läget internationellt när land efter land stängde ner. Och det tror jag man kunde möta väldigt många gånger när vi träffade branschföreträdare, just den här osäkerheten. Det var också väldigt svårt, tror jag, på nationell nivå att avgöra vilka strategiska vägval man skulle göra för att stödja den svenska industrin och vilka åtgärder man skulle gå in med. Nu, ett halvår senare drygt, så kan man väl ändå konstatera att vi har bättre kunskap, men osäkerheten kvarstår ju fortfarande. Men jag tycker ändå det är värt att understryka, trots de svårigheter som finns, så har ju svensk ekonomi klarat sig väldigt bra i jämförelse med många andra länder. Och det beror på de strategiska vägval som vi har gjort nationellt, regionalt, lokalt. Men jag tycker inte det finns någon anledning att slå sig till ro och tänka att nu är det här över, nu är vi tillbaka till ett normalläge.
För ur det här tror jag också det kan födas ganska mycket som är positivt, som också stärker svensk konkurrenskraft framöver. Du var inne på det att vi är i ett lite annorlunda läge nu jämfört med i våras. Mm. Det är ju rätt många akuta åtgärder liksom i rullning. Mm. Vad gör ni nu konkret från kommunen? Ja, vi har jobbat väldigt brett med olika åtgärder för näringslivet. Vi har ju försökt göra så mycket vi bara kan från det offentliga sidan för att underlätta och för att skapa förutsättningar för de många företag. Vi har ju ganska diversifierat näringsliv i Jönköpings kommun, vilket gör att det är en rad olika branscher som har påverkas också väldigt, väldigt hårt. Så att vi har jobbat med olika stödinsatser naturligtvis. Vi har också fört väldigt mycket nära samtal med olika företrädare om den tid som vi befinner oss får inte handla om att vi går in i standby-läge, utan vi faktiskt måste använda tiden till att ställa om och utveckla och kanske påskynda de förändringar som man tidigare förespådde skulle ligga på 22, 23, 24, att man tidigare lägger det. Precis. Så det här får inte vara någon förlorad tid, det är det som är det allra viktigaste tror jag. Märker du av att det finns en förhoppning om att kunna utvecklas snabbt? Ja, det tycker jag mig kunna känna faktiskt. Och man behöver egentligen inte gå till näringslivet, utan det är bara att titta i sin egen närhet. Vilken enorm utveckling det har varit. De digitala förutsättningarna, de tekniska förutsättningarna har ju funnits under många, många år. Mm. Men det har inte fått genomslag. Helt plötsligt under ett halvår så har det fått ett enormt genomslag. Och lyckas det där så tror jag det inte ens går att jämföra med den process som är igång idag inom näringslivet. Mm. Rune, digitalisering förstår jag också är viktigt från regionens håll. Vad mer har ni gjort under det här året? Alltså vi har ju, för egen del så har vi ju, om vi tittar på regionens egen verksamhet, så har vi ju också flyttat fram positionerna väldigt snabbt. Och man kan väl säga egentligen att de trender som fanns på väg fram före pandemin har ju blivit ännu viktigare idag. Det vill säga att det som man då såg, det var ju digitaliseringen, en ökad effektivisering, AI, artificiell intelligens, innovationskraft. Alla de där faktorerna var ju viktiga innan, men har ju blivit ännu viktigare nu under pandemin. Och framförallt om man nu ska så här, ta sig ut på andra sidan när det här förhoppningsvis tar slut. Mm. Och det hoppas vi ju att det gör. Så är det ju ännu viktigare att man har flyttat fram sina positioner. Samtidigt kan jag tänka mig att arbetet med det har fått stå stilla lite för lite mer akuta åtgärder här och nu. Men... Ja, och då är ju regionens möjligheter att stödja den här utvecklingen, det är ju att vi med olika projektmedel, för det är ju det vi har tillgång till. Om man nationellt har de stora systemen för att gå in och så att säga genomföra korttidspermittering, ändringar i skatter och betalningssystem och annat, så är ju vår uppgift att stötta utvecklingsfrågorna. Och där kan vi då gå in med projektmedel i samverkan med högskolan, i samverkan med Science Park eller i samverkan med näringslivets olika organisationer med olika typer av utvecklingsprojekt där vi då stöttar utvecklingen. Och det har ni gjort också? Och det har vi gjort. Vi har satsat under det här året ett antal sådana projekt som alla syftar till att stärka företagens, och det gäller ju framförallt många i den här underleverantörsbranschen som är små och medelstora företag där man ju har ett stort behov av att nu kunna flytta fram sina positioner. Och man kan ju också se att en sån här faktor som jag tror blir också väldigt känslig för många av våra företag, det är det här med hur olika företags- och värdekedjor förändras. Mm. För nu finns det ju tecken på att en del väljer att flytta hem produktion till sina länder. Det finns ju också företag i Sverige så här, vi flyttar närmare våra huvudleverantörer. Vi ser situationen där man väljer att dela upp, istället för att vara beroende av en leverantör så väljer man att ha flera leverantörer. Och alla de här sakerna är ju sånt som vi måste kunna hjälpa till med att titta på. Hur löser man det här? Hur hanterar man detta? Ja, för ett bekymmer i år har ju varit just leveranser som inte har kommit fram från Europa när det har varit produktionsstopp. Och det har du sett konkret då, att det har varit ett problem? Ja, det finns ju företag som har klart och sagt att vi har fått stalla vår produktion därför att nu fattas en viktig komponent och det finns bara en leverantör. Mm. Och det här slår ju igenom överallt i samhället. Jag vet ju att byggprojekt stannade av på grund av att vissa produkter
kom från norra Italien och de fanns inte att få tag på någon annanstans. Och det visar ju bara hur sårbart det här systemet är. Och det tror jag är en lärdom som både våra företag och egentligen alla idag har gjort, och det är att man kan inte förlita sig på att vara så sårbar i framtiden, utan man måste ha ett bredare perspektiv att jobba med. Vad kan kommunen göra när det handlar om återindustrialisering egentligen? Det är faktiskt att understryka att den är på riktigt, att det inte är frågan om att blicka tillbaka mot den tid som har varit, därför att svensk industri spelar alltjämt en väldigt avgörande roll, speciellt då exportindustrin. Att vi faktiskt har kommit väldigt långt i teknikutvecklingen eller produktivitetsutveckling och annat. Det är viktigt att prata om, därför att jag tror att det tyvärr många gånger är så att man pratar om industrin som gårdagen och inte pratar om det som framtiden. Jag vill bestämt hävda att det är framtiden vi pratar om, och det möter jag väldigt konkret när jag är ute och träffar de många företag som finns i vår kommun, delar av regionen också förstås, för att jag vet vad de är ute efter, och det som är återkommande i de sammanhangen, det är behov av kompetensförsörjning och arbetskraft. Och här har ju samhället ett enormt ansvar för att kunna säkerställa att Sverige förblir det starka industrination som vi har varit. Men med morgondagens lösningar, det är väldigt viktigt att understryka att vi faktiskt är väldigt högt upp i förädlingskedjan internationellt betraktat. Och jag blir oerhört glad faktiskt, väldigt stolt också över att kunna konstatera att vi idag får hem väldigt mycket av den produktion som tidigare lades ut under 90 och början av 2000-talet. Det var en enorm pessimism och trötthet. Nu återstår en väldigt viktig sak för oss, tror jag, som aktörer överlag, både på offentliga sidan inom näringslivet. Det är ju att också uppmuntra våra barn och ungdomar att söka sig till den här sektorn. För det är jag lite mer orolig över. Mm. Att många bär den gamla bilden av den svenska industrin. Och den är inte sann, den stämmer inte. Nej. Det ser inte ut så. Utan den svenska industrin är högteknologisk. Och det är jobb som är helt annorlunda till karaktären. Och det kommer ju, om vi klarar av det, och det tror jag vi gör, klarar vi av det här momentet att kunna också utbilda unga människor till att söka sig till den här sektorn, så kommer det ha väldigt goda förutsättningar för lång tid framöver. Konkret, vad kan man göra från kommunen eller regionen för att stötta när det gäller kompetensförsörjning? Vi har gjort en kartläggning på hur läget ser ut i länet när det gäller utbildning och utbildningsplatser i den här situationen. Mm. Och det vi gör konkret nu på det korta perspektivet är ju att vi har från regionen till exempel gått in i ett kompetensutvecklingsprojekt, ett ganska stort sådant, där vi då erbjuder företag att delta i en samverkan kring det, just framtidens kompetens, och där är ju parterna med i det stora projektet. Det andra vi har gjort i höst, det är att vi satsar 700 000 ihop med Campus Arena för att deras korta utbildningar, de har ju korta digitala utbildningar, ska kunna vara tillgängliga för alla länets företag. Innan har det bara varit i GGVV-regionen. Och vi tror ju att det kanske är så att vad näringslivet efterfrågar just nu kanske inte är de långa utbildningarna, utan det är korta utbildningar som går att fasa in på ett bra sätt ihop med den pågående arbetet eller tillverkningen eller under permitteringstid. Mm. Och då handlar det inte om ett- och tvååriga utbildningar, och det kanske inte heller människor är beredda att gå in på, men kanske utbildningar som är på ett par veckor som är väldigt skräddarsydda. Och det är väl det som är utmaningen för vårt utbildningsväsende idag, att kunna leverera den typen av korta, väldigt exklusiva utbildningar egentligen, som riktar sig kanske för en viss typ av produktionsgren. Och då kräver det också att man kan göra det i samverkan med företagen, för att samhällets utbildningsdelar kommer ju inte att kunna ha all den utrustning eller teknik för att kunna utbilda i en traditionell skolmiljö. Utan jag ser ju framför att mycket av det här, oavsett om det är i samverkan med högskolan eller lärcentra eller vi har YH-utbildningar, så måste det ske väldigt nära företagen. Mm, ja, annars så lyckas vi inte ro hem det här. Det är ju ett problem nu när vi får in ny teknik nästa hela tiden, att utbildningarna inte riktigt hänger med. Mm. Vad har du för... Jag frågar mer, vad kan kommunen göra konkret när det gäller kompetensförsörjning? Ja, men det perspektiv som Rune lyfter upp tycker jag ändå är själva grunden för det. Insikten om att det är förändligt. Och det var därför jag också lite grann tog med det här begreppet, det livslånga lärandet. Mm. Att säga det till unga människor som tar in
ta sig in på arbetsmarknaden, som ska ta sig in, och för all del också de som är på arbetsmarknaden idag, att säga att du kommer alltid att behöva jobba med kompetensutveckling, att vara i en lärande organisation. Det kommer vara arbetslivet. Det ska inte uppfattas som att jag ska gå till skolbänken, utan utbildning och kompetensutveckling kan ju ske på väldigt många olika sätt. Och då tror jag Rune är inne på rätt spår, just det här med att det kan vara kortare utbildningar. Sen får man ju också acceptera att behoven kan ju skilja sig väldigt mycket från företag till företag. Frågan är naturligtvis hur man ska jobba där för att kunna träffa varje enskilt företag. Precis. Det kanske inte vi kan göra på företagsnivå. Men däremot så kan vi titta på branschnivå och anpassa det. Sen får ju också företagen vara med och ta sig del av ansvaret. För det kan se väldigt olika ut. Va? Det kan finnas nischer, det kan vara olika system som man bygger utifrån. Men jag tycker ändå budskapet om att det moderna arbetslivet är ständig kompetensutveckling, och det är därför jag gillar begreppet det livslånga lärandet. Och då måste det finnas en enorm flexibilitet i utbildningssystemet. Och jag tycker mig ändå, om jag blickar tillbaka till den gångna månaden när budgetpropositionen kom, att titta tyngdpunkten i arbetslöshetsbekämpning, så är det just inom utbildningssektorn. Då är det alltifrån skolan, den traditionella skolan, folkhögskolor, du har vuxenutbildningen, YH-utbildningar, en stor utbyggnad av högskolorna. Nu är det också upp till de institutionerna att faktiskt realisera det och anpassa och ställa om sina verksamheter till industrin. Och våra högskolor i Jönköpings län och kommun är väldigt duktiga på det här. Jag tror vi är framkant, jag ska inte säga i alla avseenden, men högskolor som institution allmänt betraktat kanske inte riktigt är med i de här snabba omställningarna. Där tror jag skulle behövas lite mer skjuts. Och det är lite intressant här, för att ett av de projekt som vi nu har gått in i är ju ett branschvalideringsprojekt. Där ju så att säga parterna tillsammans tar fram vilken kompetens krävs för att vara nu den här så att säga kraften i en utveckling. Och det gör ju att man kommer ett steg längre, och det innebär också att den enskilde kan alltså få en avstämning på vad är min kompetens idag? Vad behöver jag komplettera min kompetens för att vara i framkant och vara intressant inom den bransch eller inom det yrkesområde där jag är verksam? Så att det här valideringsprojektet som vi genomför nu, det tror vi betyder väldigt mycket för just den här kompetensutvecklingen. För då vet man vad är det vi behöver komplettera med och vad är det som behövs för att vara anställningsbar och vara attraktiv på arbetsmarknaden också i framtiden. Hur mycket pratar man mellan kommun och region om detta? Hur ofta ringer ni varandra? Diskutera. Vi träffas ju regelbundet i något som heter kommunalt forum där samtliga KSO och regionens ledning träffas, och i det forumet så tar vi upp sån här både de regionala utvecklingsfrågorna där ju de här sakerna finns och vi tar upp sådana frågor som är specifika för kommuner och regioner som vi behöver samråda om. Och de här träffarna har vi ju regelbundet under året. Jag tänker året. Det är väl viktigt att alla är med och samarbetar när det handlar om en sån stor fråga som kompetensbristen. Ja, och jag menar senaste mötet vi hade kring med kommunalt forum, så var hela temat för den kompetensutveckling. Ja, då var flertalet aktörer i länet med och gick in genomgång. Så här ser det ut nu och det här kan vi göra i det här läget. Och då var samtliga kommuner också med. Det kommer att hända grejer. Ja, men det är jag helt övertygad om. Och det här är inte bara att tänka att ska jag välja att göra så, utan det här måste vi göra. Det här är alldeles nödvändigt för näringsliv. Det är också nödvändigt för vår egen sektor, menar jag. Vi har ju själva i kommunen nu under den här mandatperioden tillskapat ett nytt forum just för kompetensförsörjningsfrågor där vi samlar brett. Och där kan ju också de regionala förutsättningarna, de kan ju se lite olika ut. Men det finns ju kraft i den regionala organisationen i regionen att kunna jobba med de olika förutsättningarna. Sen har ju varje kommun sina förutsättningar, och man får också jobba på det lokala planet. Man kan inte bara lägga det över och säga nu hoppas jag att regionen fixar det här. Så ska det inte vara. Nej. Utan för att de innovationsstrategier, återindustrialisering som vi pratade om tidigare, att det ska vara relevanta begrepp för framtiden, så måste de tre nivåerna, kommunala, regionala och statliga nivån, vara
synkade på ett bra sätt. Samtidigt vill jag nog understryka att det är otroligt viktigt att näringslivet är med och andra aktörer, civilsamhälle, ideell sektor. Och jag är helt övertygad om att framförallt är det mycket fördomar och okunskap om svensk industri som har bidragit till att vi har hamnat där vi har. Vi har inte varit bra, branscherna har inte varit tillräckligt tydliga med att förklara att det här faktiskt är framtiden. Det är klart att när man slår upp tidningen och ser att det flyttar ut företag, att de söker sig till andra delar av världen, då kanske inte det skickar den mest positiva signalen. Men idag ser det helt annorlunda ut. Och då måste vi ta tillvara på den möjligheten och se till att också rikta det till våra barn och unga som idag är in i utbildningssystemet, kanske som ska in i utbildningssystemet, för att våga tala om att det här är framtidsbranschen. Mm. Det tycker jag är ett jätteviktigt budskap till dem. Rune, håller du med? Jag håller med. Mm. Det är alltså en av våra stora utmaningar är ju att nå ut till nästa generation om att industrijobb är framtidsjobb. Mm. Jag skulle vilja avsluta med att fråga er vad ni har sett för positiva initiativ i år under coronapandemin som vi kanske kan ta med oss i framtiden. Ilan, har du något positivt du skulle vilja lyfta? Ja, men jag tycker vårt samtal i huvudsak kretsar kring det. Vi började någonstans där corona och pandemin och vägen framåt ur det. Det är klart att väldigt mycket har ju skett i termer av att det har påskyndat förändringar i det som kanske låg i pipeline och man tänkte att man strategiskt skulle ta sig an om 3-4 år har ju påskyndats. Mm. Jag tror det är väldigt positivt. Mm. Samtidigt har jag full respekt för att den här perioden har varit väldigt såklart jobbig för många människor, för många företag. Det offentliga har också varit enormt utsatt för ett hårt tryck, för att inte tala om hälso- och sjukvården. Men vi ska ta oss igenom det här och den stora lärdomen är väl, tycker jag ändå, att låt inte den här tiden gå förlorad. Låt oss använda den till att förstärka så att vi inte tänker vi ska tillbaks till där vi var i mars 2020, utan vi börjar om med större kraft, med större beslutsamhet och gemensamt ta oss an framtiden. För det kommer att ske en förändring där. Och det tycker jag är det allra viktigaste att ta med sig. Att inte låta det här vara en förlorad tid, utan att vi gör de förändringar som nu behövs för att ställa om, för att möta framtiden tillsammans. Och komma ut starkare. Ja. Rune, något du vill lyfta? Alltså jag kan väl säga att en lärdom är ju viktig, och det är ju att ingenting kommer att återgå till hur det var tidigare, utan det är en ny värld vi möter. Och jag tycker mig ha sett det mest positiva i vår region jag har sett under de här månaderna, det är att det finns rätt många företag som är väldigt snabba på att ställa om, att tänka nytt, att börja nya produktionslinjer, gå in på nya områden. Och just den här förmågan till att vara innovativ, att kunna möta utmaningar, det är väl det mest positiva och kreativa draget som jag ser i vårt läns industri och som jag tycker är väldigt förhoppningsgivande för framtiden. Sen kan ju vi som region och kommun och som offentlig sektor stötta det genom att det är ju vi som är en av de stora inhandlarna utav både varor och tjänster och investeringar och byggande. Att vi håller uppe detta nu, att vi inte liksom backar tillbaka, utan vi håller uppe efterfrågan. För det är ju det som behövs för att det också ska finnas avsättning nu när man går in och prövar nya sätt att jobba. Men just den här kreativa kraften som jag har sett de här sista månaderna i att möta en så svår utmaning, det är den som jag tycker är den starkaste erfarenheten, och den gör mig positivt inställd för framtiden. Jag tror vi klarar det. Vilket trevligt och positivt avslut på det här samtalet. Jag skulle vilja tacka er båda för att ni ville komma hit. Rune Backlund, regionråd i Region Jönköpings län, och Ilan de Basso, kommunalråd i Jönköpings kommun. Tack så jättemycket. Tackar.